Hej och välkomna tillbaka till Portal Knights och mig. Vi ska se om vi inte kan hitta på något. Jag har funderat lite. Vi ska inte ha den kistan full här varandes, utan den ska förflyttas till vad vi måste ha som ett hem. Samtidigt så vill jag kolla en grej. Vänta er förresten, vi kan väl ta och flytta över lite. Får jag väl plats med? Ja, inte heller mycket, nej. Men det här ska vi ha över, för det har jag förstått är viktiga saker. Ur en mycket märklig synvinkel. Ska vi se. Ja, ta det med. Det är bra att ha. Resten däremot, det kan vara. Och du kan flyttas tillbaka dit. Det blir bra. Jo, det är nämligen så. Vad är det här? Recept för... Okej. Okay. För att lära dig ett recept. Ja. Jag tänkte vi skulle testa en grej som jag aldrig har gjort. Det tycker jag alltid är skojigt. Juppi! Hej, gumman! Hej igen! Prata. Jaha. Så du kan inte följa med nu. Jag trodde hon kunde följa med. Det hade varit roligt. Nåja. Vi ska i alla fall ta och ge oss tillbaka till någonting. Tänker jag mig. Och jag tror det går att åka direkt. Vad är det här nu då? Kejsaren sänder. Vi har det jag inte intresserad av. Väpnarens... Jaha, det är händelser. Ja. Och så har vi Fort Fink. Dammiga korsningen däremot är faktiskt jag lite nyfiken på. Ställ in som hem. Jag vet inte vad. Ställde jag in något som hem överhuvudtaget? Jag kom inte ihåg. Men jag började titta lite grann på vad jag hade för sidequests och sånt. Och när det gäller det så har jag glömt en sak som jag inte trodde att jag kunde klara av nu. Och vad det här kejsarens sändebud är, det vet inte Fabian. Sök upp och tala med Ken i hans lilla timmerstuga. Ja, det är nämligen så att tillfällig, ska man säga, bas hade jag på taket här, för jag tyckte det, för jag tyckte det var ett mycket bättre ställe att ha det på. Men det gjorde jag inte nu den här gången. Så jag funderar på om man skulle ta och göra den nu istället. Vägen upp. Ja, vi försökte ju i alla fall, men det ser ju inte bra ut. Så frågan är om vi skulle kunna ta och bygga en liten trappa. Oops, håll igen. Vad gjorde du nu? Du skulle ju göra där. Nej. Där. Nej, inte där. Du är helt dum i huvudet. Man börjar ju undra. Det går ju alltså att gå två steg upp i taket. Och så kan man hoppa. Så att, och hoppa kan ju inte fienden. Jag hade ju alltså den här stället hade jag som bas. Jag byggde helt enkelt igen mitten här. Så att ingen kunde komma in och ut. Och så kunde jag använda det som... Det var min första bas jag gjorde någonsin. Jag säger inte att det är en bra grej, men... Ja, det var Fabian. Alltid kan man göra något. Sådär. Och nu skulle vi ju ta och sätta våra grejer här, va? Till exempel ett altare kan vi ha där. Hade vi... Visst hade vi väl med oss... Jajamän, arbetsbänken och sängen. Sängen har vi egentligen inte mycket nytta av, det ska erkännas. Men det är roligt. Så det. Och bara... Ja. Hur gör du nu? Nej, du ska vara så. Där satt du som en smäck. Och sen fyran arbetsbänken sätter vi där. Så där.
Chen, vad är han då? I hans lilla timmerkoja. Jag vet inte. Det finns inga timmerkojor här. Gör det? Ja du, han kan vara nedgrävd någonstans. Man vet aldrig. Ah, ja. Nu var det inte det som var det viktigaste. Jag har inga kläder. Ja, jag har kläder, men jag har inte de kläderna jag ska ha. Om jag går bort hit bort så kan jag faktiskt ta lärlingsgrunkorna här. Om jag har tur. Men då måste jag göra såna här. Och för att kunna göra dem där, vilket jag inte kommer ihåg hur man gör. Vi ska se. Nej, det var inte det. Det är inte det. Där, bomullstrasa. Det ska jag kunna tillverka. Några stycken. Och det behöver man. Ett antal. Jag vet inte hur många jag har. Nu är det slut. Ja, nu har jag tagit 8 i alla fall. Om jag då går hit igen. Kräver... Vad kräver det? Kräver landstrykare. Ja, men det var de här jag tänkte på. Såklart. Det var ju de här. Vi tar den. Det ger plus 3 i mana förnyelse. Thank you. Och så ska vi ha ett par lärlingshandskar. Det kostar också bara en bomullstrasa. Så det tar vi och tillverkar. Tyvärr kan man alltså inte göra så mycket mer än så. Lärlingsmantel. Låter trevligt. Kostar 2. Så. Och det här är ju då för att jag är den här magiken. Eller vad man kallar för. Och det här ger alltså som ni ser skadestånd mot trollform. Det betyder att jag äntligen har någonting som jag kan sätta på mig. Vi går till rustning. Vi går till... Ska vi se. Lärlingshatt. Där fick jag en hattis. Yay! Lärlingsmanteln. Yay! Tycker inte det såg ut, men det är säkert jättebra. Det ger mer XP att göra, sätta på sig dem. Så där, nu ser man ju riktigt trevlig ut här. Nästan. Och lärlingsbenkläder. Nu jämrar. Nu kan jag till och med lura folk att jag är en riktigt... Ja. Vad är fåfänga? Inga speleffekter. Okej. Okay. Rusta av. Kappa. Ring. Okej. Ja, men det här ser ju bra ut. 48 i rustning. Plötsligt. Ha? Det är ni. Frågan är om det är någonting mer man borde göra. Typ, kan man göra ett bättre pinne? Jag vet inte om min pinne är bra. Den jag kör med. Det här är en, vad är det här för någon? Det är en stav, står det bara. Det är det jag trodde jag hade redan. Mördarblad. Kräver landstrykare. Men jag tror jag har liksom den. Har jag inte det? Vi ska se. Ett stav. Yes, titta på farbror. Nu, rackars. Det betyder att nu borde man ju ha alla de här grejerna här. Och eftersom ja, uppgången är där borta vill jag inte sätta någonting. Så vad vi ska ta och göra det är att vi ska ta och, eller jag ska ta och göra, är att jag ska tillverka möbler. Nej, det var inte det jag skulle göra. Det trodde jag att jag kunde göra. Kistor. Hallå, kan jag inte göra kistor? Varför kan jag plötsligt inte göra kistor? Det kunde jag ju förr. Vad är det? Uppgradera altare. Aldrig i livet. Nu är jag konfunderad. Eller var det inte så vi gjorde? Jo, men det visst var det det. Arbetsbänk. Bomullstrasa. Ah, man måste trycka neråt. Så. Då ser man. Då ska vi se. Kista kräver... what? Vi har 15 trästockar.
Ja, men det kräver arbetsbänk. Jaha, jag står inte i arbetsbänken. Jag står ju vid altaret, min dumme Fabian. Sådär. Tillbaka hit. Sådär, nu rackas. Ska vi göra en sista? Tillbaka. Jag gör bara en. Jag vet att jag tror jag gjorde 5 förra gången. Det tyckte jag var roligt. Men det var onödigt, kan vi väl också konstatera sen i efterhand. Sådär. Här är alltså ett ganska lugnt ställe, för här har vi gjort allting som vi ska. Sådär, nu fyller jag det med ja, lite dravel som jag inte vill bära runt på. Vad är det jag inte vill bära runt på? Vi ska flytta. Sätt in alla, ta alla. Det kan jag inte. Nu ska vi se. Ägg. Det kan vi ta dit. Polera träbock. Det här tror jag är grejer som är bra att ha. Den ska säkert öppnas på något vis. Där kan vi. Ingrediens. Det är också en sån där som ska öppnas förmodligen. Ja, ja. Kolblock. Det kan vi sätta undan. Boll. Det är ju fullkomligt ointressant. Kopparplatta block. Nej, det behöver vi inte. Stora ljus. Och små ljus. Det ska man egentligen sätta upp här runt om. Helt enkelt. Nu ska vi se. Och kraki, husdjur, grålotta, husdjur, vatten. Ja, det är bra att ha. Rustningsflaska, bärnsten, röda bär. Tycker det är en himla oordning i den här. Vad är det? Ljussken i en flaska. Ja, det kan du glömma. Så nu kommer vi att försöka göra så här sen, att jag går tillbaka dit och hämtar de andra grejerna så småningom. Nu ska vi se vad det här är. Nytt recept. Stones. Ja, men vad trevligt. Men det är ju värdelöst att ha gogging att bära på. Väl? Eller är det bara som jag? Yes. Var det samma sak med den här då? Hade jag redan gjort den? Nej, du skulle inte titta på den. Du skulle göra... Va? Okej, ja, ja, men då var det ingenting man behövde ha. Då stoppar vi in dem också. Aj. Det är det svåra här. Man lär ju sig med tiden givetvis. Vad kan jag göra här, sa du? Var det altaret? Nej. Skissbord. Ooh, titta vilken äcklig röda. Det må vara. Så. Nu är det ju så att det här är så bra. Det är någon som står där borta och vill mig något, tror jag. Men jag vill inte samla på mig för mycket. Ja, men det är ju han med byxorna, va? Jag kan inte göra dina byxor, tror jag inte. Alltså, jag tror inte jag kan. Jag tror inte jag får kunna. Ännu. Hör du spektralgubben? Ja, det är bra. Bla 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 bla. Okej. Två stor monster. Ja. Men jag ska ha tag i han kejsarens sändebud. Jag vet inte var han är. Nej, snabb. Varianten. Jag ser ingen träkoja i hans lilla timmerkoja. Det finns ju en tjomme där.
Rikedomar överallt. Ta en titt under urinerna om du vågar. Jag vågar inte titta någonstans. Jag letar efter han som... Ja, du är ju inte där. Ja, där är jag inte intresserad av. Och där var du, farbror Morton. Ja, ja, okej då. Damn, iglar! Det är sånt man får såna där på. Vi har varit här nere. Nu har jag ju till och med kläder på mig! Oj då. Men dit ner ska vi väl inte? Jag menar, vad har vi här nere att göra? Här var vi vart? Har vi inte? Upps, det hade vi inte. Ja, men det är nice. Jag bara hoppar ner någonstans och så... Ja, här får vi. Gäller det ju att ta sig upp igen. Och ni vet ju hur svårt jag har för det. Okej, då ska vi se. Jaha, jag bara trycker på så kommer jag upp. Tackar. Nej, men vadå kejsarens? Det är bara 22D står det. Jag vet inte om det betyder 22 dagar eller... Det måste ju finnas, whoops, hej. Det måste ju finnas någon typ av markering som visar vad den här timmerkojan skulle kunna kanske. Vad är det här? Det här ser ut som en timmerkoja. Titta, kan man hoppa in här? Ja, det är coolt. Oj, aj, oj, aj, aj. Du dog. Jag gjorde det inte. Åh, du var en till. Alltså, vi har side quest så vi klarar oss. Ja, jag hade visst redan fullt. Tjena, tjena, läget! Tappra riddare, yes. Ondskan, bla bla, prata. Ta föremål från min sista användare för att resa till min hemö. Vi är i trängande boende, en sann portalriddare. Okej. Är det den som... Jag ser inte. Nej, men... Så, då fick jag magisk drakstaty. Här ser fina ut. Det vill jag sno. Det var sannoliken en liten träkoja. Måste jag erkänna. Ja, jag far vidare till nästa ställe och så ses vi där nästa vecka. Visst, ja, nu åker vi till Fort Fink. Sköt om er. Hej då.